Nästa gren är 50 meter fris inför herrar och vi ska då följa det här hitet, sista hitet på 100 meter fris upp mot målgången med Sara Sjöström på bana nummer 4 som har simmat fantastiskt fint här de andra dagarna med bara bytt svenskt rekord på andra distansen. Verkligen, vi ska komma till Sara Sjöström ska ta i vattnet upp runt 50 meter är hon som leder och öppnar på den första kanten 25 och 72. Det går snabbt och hon leder det här hitet för Emil Merasto och treangloppet som är Sara Bro från Danmark. Upp mot målgången så är det Sara Sjöström ifrån Södertörn som har dragit ifrån ordentligt och har en ledning på nästan 2 meter. När vi närmar oss målgången så är det Sara Sjöström som är på väg in mot den bästa tiden och vad kommer klockan hamna på? Det blir riktigt bra tid när vi försöker 53 och 33. 53 och 33, då är det den kanske bästa tiden.